Då går du fram och kopplar loss din hund. Och släpp mig en gång. Okej. Där ja. Där kan du gå fram och prata med spöket och ta av luvan. Ja. Locka på hunden också, ja. Ja. Då kan du gå över till nästa köket. Prata och ta av luvan med en gång.